1-0. Kör vi igång? Ja, det är bra det. Hemlighets bakom kameran nu. Vecka 21, mina vänner. Stryktipsvänner får jag väl säga. Förra veckan gick det åt helvete. 8 rätt på stryket. Det får bli bättringar denna gången. Därför har jag tagit med mig en ny gäst. Bara med en nygammal. Den nygamla heter Andreas Jangemo. Tackar, tackar. Välkommen. Tack så mycket. Varsågod. Förra gången vi var här, Jange, då var det ganska het. Det var varmt. Ja, det var fin då. Jävligt gött. Dock inte så många visningar, men det får vi bättre på ikväll, tycker jag. Ja. Ingen Forts och Lene ikväll. Kan det bli det på lördag mellan Real Madrid och Atletico Madrid när det är semifinal? Det kommer en jävligt bra match i alla fall. Tror jag också. Helt som fan. Men vem går vinnande i denna strid? Tänk att vi har kämpat nu hela hösten, julen och våren för att klara dessa mästarna här. Och Bojan Djordjic har haft så jävla fel hela tiden. Han är från Stockholm, vad fan förväntar vi oss? Vilket lag hejar han på nu? Jag måste vara Bayern. United? Ja, men då är han rätt ute. Nej, men rent ärligt. Nu drar vi igång tipset. Jag har ju faktiskt garderat upp mig här. Jag har tippat för 64 kronor, vilket är 6 halvgarderingar. Och jag har satt ett kryss i denna matchen. Vad tror Jange? Tror? Eller vet? Nej, vet man aldrig. Bollen är rund. Bollen är rund, ja. Men jag vill gärna se en tvåa här i den här matchen. Atletico, de förtjänar detta. Hoppas många. Ja, även jag. Ja. Men man kan aldrig vara säker, så en sån här match är den hela för mig. Helgardering. Om man ror med det så gör man det. Annars ett kryss. Men om vi går över till match 2 då. Då tror jag fortsätter på samma bana. Jag tror på Norling-effekt i AIK och Örebro. Trots att Örebro har varit ganska bra. Ja, varför ska Örebro sluta spela fotboll när de kommer till Solna? Solna? AIK. Solna? Solna. Ja. Skål för det. Ja. Skål för det. Det ska man. Inte Örebro. Örebro, ja. Det är bra. Ja. Nej, fan. Jag säger 1-2. Jag tror på en målrik match. AIK har minnet bra flyt nu. Örebro har varit det hela början av säsongen egentligen, stort sett. De är väldigt stabila. Jag ser inte varför Örebro skulle kunna vika ner sig mot AIK, men samtidigt har AIK, som du säger, Norling, vunnit 2 matcher nu. Varför inte? Kolla här. Nu filmar han lite brudar bakom kulissen. Var de snygga? Var de snygga? Var den 1-2 eller kryss? Tvåa. Jaja. Vi tror lite olika. 1-2, 1 kryss. Kör vi över till match 3. Vilket vi har då? Jönköping, FC Sibitski mot GIFarna Sundsvall. Två bra lag på pappret, eller nej, kanske inte på pappret, men på tabellställningen. Ja, väldigt ostabila båda två bakåt. Ja, det vålar för en målrik match. Ja, men ändå en kryssmatch. Sibicke gör 2. Det var fan för Malmö. Ja, men varför inte? 2-2. Ja, 2-2. Ja. Eller 2-3. Jag säger kryss. Ja, kryss 2. Och då går vi över till nästa kryss-tråmatch kanske. Nej. Östersund, Malmö FF. Spik 2. Eller? Jag säger spik 2 med hjärtat. Men som vi har snackat om innan. Malmö har det svårt med nykomlingar. Jävligt tufft. Samma Godos. Ja. Anfallaren i Östersund. Får detta MFF? Jag vet aldrig om han fick chansen i MFF. Men han är från Malmö, Oxie. Ja. Han har alltid ett äkta kebab. I Oxie då? Ja. Vi har det här på Jalla på mellan. Ja, lite bättre kanske. Kanske, du vet inte. Vi frågar samman. Men det räcker till tvåa då. Ja, det är klart att det räcker till tvåa. Kör vi på det? Ja. Superettan då. Dalkurd mot IK Frej. Köpelag mot Erik Frej. Ja, Erik, han har lite mer pengar än Frejs fotbollslag. Ja, det tror jag också faktiskt. Ja. Även om han inte kan tippa. Nej. Och IK Frej kan inte spela heller. Därav tar vi en säker etta. Etta utgång. Men tvåa, tre.
Ja, ja, som jag sa, eller som vi snackade om innan, det är skrännarnas roll i detta, denna dag. Ska ni ge pengar? Tre vann senast borta mot Göteborgslaget Örgryte. Örgryte med 2-1, tror jag det var. Ja, ja. Många åkte på den, inklusive jag själv. Det kan ge dem en liten kick att verkligen ändå kunna visa att de är med i spelet här. Ja. Jag säger 1-2. Säker 1. Och då går vi över till match 6, vilket är, ja, jag höll på att säga nykomlingar, men det är de inte. Eller? Jo, kanske. Men de är bottenlag i alla fall. Degerfors Assyriska. Ja, det är en tuff match. Ja, men jag tror på hemmaseger. Det gör jag så faktiskt. Det, kort och koncist. Och så hoppar vi över till match nummer 7, vilket är Ljungskile i Ängelholm. Två skitlag igen. Däremot är Ljungskile ett jävligt bra defensivt lag, vilket de inte visade i förra matchen mot Trellehulle. Men de ligger på 9 poäng båda lagen. Ja. Ängelholm släppte in 10 mål på 2 matcher. Gör de några baklängesmål idag också? Eller på lördag? Jag tror det någon gång, jag är lite sån pessimist, men någon gång måste det vända. Ja. Och är det någon match det ska vända i, så är det ju faktiskt denna matchen här. Ja. Två pisselag möts. Förmodligen hoppas vi att någon vinner. Var väl medlyckande? Ja, vi väntar lite. Tack ändå. Men då kör vi på en 1-2, sa du? 1-2 har jag sagt, och jag står nog fast vid ett svar att kunna gräna upp dig. Ja, förlåt, Ängelholm, givetvis. Ja, pengar i alla fall. Jag tror på en 1 i alla fall. Ja. Och vet du vad vi gör nu, Ängel? Då får du ta över kamerahålet och så välkomnar vi nästa gäst, vilket är en ny gäst. Fan, vad snygg du är. Ska vi säga? Det är läckert. Oj, tjena. Tjena. Vet du vem nästa gäst är? Nej. Erik. Good job, the G-man. Ja, är du nöjd med andra platsen med Arsenal nu? Absolut, faktiskt. Den här säsongen tippar jag 2-3, så jag är helt nöjd. Och ni tjänar mest pengar av alla Premier League-lag, ja. 100 mille, spenderar 34 av dem. Ja. Det går bra nu. På Exaka. Ugga-chaka, det är kan. Ja. Han kommer ju ersätta Walcott 31, tror jag. Mycket på kanten, riktigt bra löpare, skojar jag. Men om vi hoppar över Walcott, Arsenal och pengarna och går över till Superettan där pengarna bara strömmar iväg. Absolut. Och framförallt mellan Varberg och Sirius. Yes. Vad tror vi i den matchen? Jag går emot dig lite, jag vill varna för Varberg. Varberg? Lite på skrällar faktiskt. Riktigt fin sommarstad som kan hjälpa till nu och sommar. Jaja. Hur känner du? Nej, jag har ju kryss-två den här matchen. Sirius har ju varit en ett piggt lag där uppe i Superettan. Och fan, inte, jag tror de tar en 3-poängare egentligen. Men jag vågar inte ta en säker 2, jag tar kryss-två i den här matchen. Stabilt. Men om vi hoppar över till match nummer 9, och då går vi över till division 1 i Sverige. Det är väl din specialitet? Det är ju där jag spelade en gång i tiden, i Korpen så att säga, så absolut. Det kan man bra. Kolla. Mm. Men då tror jag du kan lagen Akropolis och BK Form. Ja, självklart. Känner många från de lagen. Kan du sluta toucha mig nu? Jag vill inte hålla det för mycket. Okej. Vi går över till mer seriöst. Ja. Akropolis tror jag på. Lite varning där. De grekiska gudarna står till igen. Det är mitt insider-tips från Asatronen så att säga. Fan vad vi är seriösa här alltså. Men Lindlein, vi tror på säkert kryss. Det måste vi alltid placera ut någon gång i kupongen. Eller vad säger du? Absolut, jag håller med dig. Säkert kryss, säger vi. Har du inte sålt detta här skitet? Men match nummer 10 då går vi över till Brommapojkarna mot Sleipnir. Blandar in asagudan också. Fy fan alltså. Ja. Är det en avsäker? Ja, det är Fjords handlare. Hette ju Sleipnir. 11 gudar på samma plan. Fy fan, det måste ju bli en seger. Eller? Nej, jag tror på Brommapojkarna faktiskt. Det tror jag också. Säker etta. Och då går vi över till match nummer 11, vilket är Karlstad United mot Team TG. Ja. Där Karlstad har 3 raka hemmasegrar. Och 3 raka bortaförluster också. Men, nu har de hemma. Vad blir det då?
Heter man United så blir det svårt att vinna, men jag tror på etta helt enkelt. Lite skrällvarning kan man säga. Säker etta tror vi där. Vad är det för finger? Mourinho har inte tagit över nu, så man vet aldrig. Hur många titlar till Arsenal detta året? Det är retroaktivt FA-cupen, men noll kan man säga. Fy fan vad ledsna menar det kan bli. Ja. Det blir det också kanske mellan Kviding och Tvååker. Ja. Vad tror vi där? Kviding är inte laget som viker ner sig. De tycker. Men jag vet inte. Etta kryss tror jag är ganska bra. Vilket sammanträffande. För det är precis vad jag har tagit också. Kviding har börjat rätt dåligt. Medan Tvååker tvålade till. Tvålade. De tvålade till Landskrona för två veckor sedan med hela 3-0. Fixade 1-1 mot Kristianstad senast. Och jag tror de kan få en pinne här också. Därför tror jag ett kryss. Titta. Och match nummer 13. Ja. Då är det norsk A-lagsfotboll. Ja. Mellan två toppklubbar. Vilket är Rosenborg mot Molde. Precis. Molde. De har vunnit 4 av 5 senaste mötena mot just Rosenborg, var den ene då blivit oavgjord. Ja. Rosenborg har inte vunnit en enda match mot Molde, alltså de senaste 5 matcherna. Gör de det denna gången? Nej. Jag tror på en anti-Norling-effekt, att de är så glada att han äntligen har stuckit, så att han aldrig kommer vara deras tränare igen. Vad blir det i match 13 då? Det blir 2. Alltid kryss i match 13, hörni. Alltid. Ha det gott, nu ska vi dricka bärs här borta på Prime. Vi delar på denna. Nej! Skål!